Vi står vid bassängkanten. Nu får du några minnesbilder. Ja, 1972. Min första träning här på den här banan, bana 4. Så sa tränaren att vi skulle simma ryggsim. Och jag hade lärt mig livräddande ryggsim när man ligger och gör bara så här med armarna. Och så ser jag att alla andra runt mig håller på med ett annat ryggsim med såna här armar. Och det är liksom bara... Den minnesbilden har etsat sig fast, liksom, att oj, vad gör alla? Det var inte riktigt att jag kunde. Liksom. Sofia, vi befinner oss i det stängda badhuset i Götene här. Det är ett tag sedan du var här. Ja, det är det. Men jag har varit här och hälsat på många gånger. Hur länge sedan är du var i bassängen som aktiv oj. Här? Oj, oj, oj. Nu måste vi tänka. Ja, det var ju på 80-talet, så att vi pratar nog 30 år som jag var här aktiv senast, mer 35. Hur började det en gång i tiden? Det började med att det var när simhallen byggdes, så var det ju väldigt många som ville börja, och jag hade en bror som började simklubben, och min mamma sa att du måste börja skolan först innan du får börja i simklubben. Och jag var 6 år, skulle fylla 7, börja första klass, och då fick jag komma hit till Götene simhall och simma i B-gruppen. Och det glömmer jag aldrig. Jag glömmer aldrig första gången jag kom in här i simhallen och entrén och var jättenervös för att hoppa in. Men du fick smak på det? Ja, det fick jag. Jag har alltid älskat vatten, så att det var inga problem. Och ganska snabbt så blev du duktig också i bassängen. Ja, och jag trivdes väl i vattnet, och så tyckte jag väl om att tävla också, så att det var inte så svårt. Hur lyckades du kombinera skola och elitsatsningen? Ja, det var att ha ett väldigt strukturerat liv. Att man bara såg till att ha läxorna gjorda, och jag tror att när man har ett väldigt struktur i tillvaron som ung, så hjälpte det ju att hinna med det jag behövde hinna med. Så att det var aldrig liksom jobbigt på något sätt, utan det var någonting jag själv ville, så att då flöt det på. Bakom oss så har vi simklubben Götenes klubbrekordtavla här. Nu är allting nedtaget, men jag minns ju att du förekom ganska flitigt på den här tavlan även för några år sedan. Ja, jag tror det. Men det är kul. Ja, det är jättekul. Ja. Fast det är roligt när de slås också, faktiskt. Ja. Ja. Och det är lite svårt kanske idag då, när simhallen inte har något vatten i sig. Så att... Men... Och du har hunnit med ett OS också. Det är vi i Götenebor förstås stolta över. Ja. Berätta lite grann, hur gick det där? Ja, jag simmade 2 B-finaler, en på 400 medley. Och 200 ryggsim, och var 2:a och 8:a i B-final då. Så att 10:e plats och 15:e, kanske 16:e. Jag har glömt bort. Det är många år sedan. Men, nej, men det var en fantastisk upplevelse, absolut. Och man var ju stolt att få representera Sverige och vara med på ett OS. För det är så stort med alla idrotter. Så att, det är lite speciellt. Ja, väldigt. Och det var jättekul, för man hittar ju andra människor i Sverige som liksom inom friidrott, och mötte upp med gamla lokala idrottsmän som brottade, till exempel från Lidköping, som också var med på samma OS. Christian Lundell bland annat. Så att det är lite roligt att man reser över halva jorden och får vara med på ett OS och representera sitt land och träffa människor från bygden. Hade du någon favoritbana när du tränade här? Bana 4. Där du går. Det var bana 4? Ja. Oftast var det simklubben kanske hade 3:an, 4:an, och sen var allmänheten på 1:an, 2:an. Och det var ju lite på grund av att man kunde hoppa och leka där borta. Karriären tog inte slut vid OS, utan du höll på ett tag till. Ja, ungefär 3 år efter OS, och tyvärr var det en axel
skada som gjorde att jag fick problem och tvingades egentligen sluta. Och jag var väl runt 23, vilket på den tiden ansågs vara ganska gammalt. Men idag så håller ju många simmare på mycket, mycket längre. Kanske, ja, man gör det som sitt jobb helt enkelt, för man kan tjäna pengar på det idag då, och få en lön för mödan. Men på min tid var det ju bara rent ideellt. Hur är din relation till simningen idag? Jag har alltid haft en röd tråd genom livet och haft simningen parallellt med att hjälpa andra och vara lite personlig tränare. Jag har varit huvudtränare i en simklubb i Lidingö bland annat. Och haft mycket med crawlkurser och sånt där och triatleter som tycker det är kul med att lära sig crawla. Så att då har det följt med mig i många, många år nu genom hela livet helt enkelt. Och jag älskar fortfarande och brinner för simning och att lära barn att simma. Och jobbat mycket med barn med kanske extra behov som har varit också vattenskräck och så vidare. Så att det har varit jättegivande och glädjande att hålla på med simning på ett annat sätt än bara tävling då. Jag fick höra att under en period så var du din egen tränare också. Det låter ju lite udda. Ja, det var lite udda. Jag tror att jag var 13 år ungefär när min tränare Dick Malmström här i Götene, som var badmästare också, han fick ett nytt jobb och flyttade då till Kristinehamn. Och under ett års tid så försökte vi pratas vid på telefon en gång i veckan och skriva lite pass över telefon, och det rann väl ut i sanden lite, så att jag simmade inte så mycket med andra just i grupp då, utan det blev att jag var på en nivå att jag kunde få komma hit och få en bana, och så tränade jag direkt efter skolan. Och då började jag att skriva mina egna pass, och faktiskt på väggen här har jag någonting som var min träningskompis, och det var den där klockan där uppe. Det var den man gick efter. Så att det var jag, min hjärna med att skriva egna pass, och så den där som var min konkurrent i bassängen. Och det höll jag på med då tills jag var 18. Skrev mina egna pass. Och jag fick ju faktiskt, en gång i veckan åkte jag till Mariestad och tränade med dem där. Kjell Persson var tränare, och det var ju för att få lite kompisar. Och när jag gick på gymnasiet i Lidköping så var alltid barnpersonalen jättegulliga och ställde upp och la ut en bana så att jag kunde träna och direkt efter skolan eller håltimmar och sånt där. Så jag tog varje tillfälle i akt att gå och träna liksom när jag skulle liksom, eller kunde, för att komprimera dagen lite. Så höll jag på några år, ungefär 5 år. Mm. Det låter ganska ovanligt att vara sin egen tränare. Jo, det var väl några som skojade inom svensk simning där på 80-talet, att tränarna sa det, att det är tur att inte alla gör så här, för att då skulle inte tränarna behövas. Du kan inte ens räkna hur många längder du har gjort här. Nej. Jag har försökt att räkna på genom 16 år som jag var aktiv hur många... Ja, man har nästan tagit sig runt jorden, tror jag. Minns du hur ett träningsschema såg ut en vecka när du var som mest aktiv? Ja, det var väl kanske när jag kom till USA, när jag hade en tränare som... Och då kanske man simma 7-8 tusen meter på morgonen och sen lika mycket till på eftermiddagen efter skolan då. Så att man körde 1,5 mil om dagen, plus att man körde styrketräning kanske 3 gånger i veckan och ut och sprang 2 gånger i veckan. Så att det var ju många, många träningspass, inte bara simning då. Och innan dess hade jag aldrig gjort styrketräning, så det var någonting jag började med när jag började på universitet i USA 84 då, efter OS. Jag minns ju från början på 80-talet där, när jag träffade några simmare i Töreboda och Mariestad, att de simmade och tränade både på morgon och kvällen, eller på eftermiddagen. Mm. Och några har de dessutom 6 dagar i veckan. Mm. Stämmer. Det kräver mycket att bli en bra simmare. Ja, nej, men det var 2 timmar kanske då före skolan. Man gick upp 5:30 på morgonen och så simmar man 6-8 på morgonen och sen skola. Sen lite styrketräning och sen kanske 4-6 på eftermiddagen. Och sen var det plugg och studier och middag, och sen gör man samma sak om igen. Du ledsnade aldrig på det livet? Jag tror inte man riktigt tänkte på vad man höll på med. Man var så inkörd att
man ville göra det. Man brann för det man gjorde. Man ville bli bättre. Som, jag tror att det inre drivet har liksom varit det som har varit det största som man, för att klara av det, tror jag. Ja. Det är ju ingen som kan pusha dig till att hålla på så där, tror jag, i längden. Du måste ju ha haft en gnutta talang också, för att vem som helst kan inte bli landslagssimmare. Nej, ja, det är ju en kombination av både kanske talang och att man liksom har en viss kroppsförmåga, alltså muskulärt. Man kan ju alltid bygga, träna, se upp till väldigt mycket. Sen mycket mentalt, mer än vad man tror också. Mm. Just ett pannben brukar man prata om, liksom en extra... Ja. Hur känns det här idag nu när du ser en tomt badhus och en tom bassäng? Ja, det är jättetragiskt. På ett sätt så är det ju liksom en epok som går i graven här, verkligen. Men det ska ju tydligen till ett nytt badhus, och det är ju jättebra, för att det är ju faktiskt simning som är en grundläggande, den enda idrotten som, ja, räddar liv.